Idag är vi här i Trysil och kör lite testning till Storstan och skidor för att testa. Så kommer ju nya regler här till nästa år, så det är mycket arbete som vi måste lägga ner nu på testningen. Det är alltid lika kul att komma hit till Trysil, för det är alltid bra förhållanden och bra träning. Så att det är ett bra ställe för oss att ligga och träna på. Sen har jag min gamla tränare Hans som håller till här och fixar backarna och tar hand om högäggen. Så att det är kul att komma hit och köra. Kan man kalla en bra säsongavslutning? Ja, helt suveränt. Vi var här i fjol också under de sista dagarna som vi tränade. Och få sånt underlag den tiden på året. Man åker och letar överallt i Europa för det, men man hittar aldrig på det. Så ja, det är helt fantastiskt. Det är något speciellt med luften här i Trysil. Det måste vara.